Hej på er alla där ute. Det är jag, Ulf Örjan. Ja. Det är så här att nu har vi fått tillbaka ljuset. Och det är ju trevligt. För att det var så förbannat mörkt innan. Så jag såg inte att det var mörkt. Så jag slog ut i väggen och somnade, som Lisa har berättat. Och det var inte riktigt kul. Det gjorde ont i mitt huvud. Så att, men nu har jag vaknat till i alla fall. Och jag har fått reda på det också, att ni ville ju att jag skulle vara lite mer med på kalendern. Och det tycker jag är förbannat trevligt. Så dagens lilla avsnitt här nu, det är den Håll käften, jävla bonraggarjävel! Jag kör runt med den så förbannade jävla epatraktorer låter som fan här. Jävla folk. Men i alla fall, vad fan var jag nu? Fan alltså, nu glömde jag bara. Skit i det. Ja nu, det är den 14 december idag. Det måste vi komma ihåg. 14 december. Och jag ska kackla om juletomta. Och det är ju trevligt. Här har vi ju en juletomta. Ni känner ju Sixten. Han har varit med ända från början, nästan. Från 2018 eller någon fan år. Men i alla fall, detta är ju Sixten. Och sen så kommer jag visa lite andra tomtar här sen. Och det är ju en klassisk hustomte. Som folk trodde att... Vi hade faktiskt en hustomte när jag var liten. Han var så förbannat dum i huvudet. Jag vet fan vad det var. Han var så förbannat aggressiv. Så när man skulle gå ut i lauan och skulle mjölka koajävlarna där, så kom han och bet den i pungen. Ja, det var något fel i huvudet på den där gamla hustomten i alla fall. Han var riktigt körd i skallen nu. Jag vet inte riktigt vad det var. Men i alla fall. Och sen är det ju det. Att de ser ut på det här sättet, hustomterna. Som ni ser så har han ju lite ogräs och skit här. Jag vet inte riktigt vad det är för något. Men i alla fall. Och så har de en liten korg på ryggen. Och en liten käpp. Det är bara för att de ska kunna röra sig lite mer smidigt mellan gårdarna här. Blåsnifflor och lite och allt annat. Nu för tiden så har ju folk blivit lite mer trånga i huvudet. Och de tror ju inte på hustomterna. Även om de finns. Men de syns ju inte. Och folk idag, de är så förbannat dumma. Så det man inte ser, det finns inte. För jag kan säga dig att det finns både troll och älvor och alvor och troll och tomtar och troll. Finns överallt. Men det, folk fattar inte det. För att de ser inte det. Och då finns de ju inte. Men som sagt, Sixten, han är en klassisk hustomte. Ungefär som jag till Leffe och Kent Sven. Eller vad man nu ska kalla det. För tiden är det väl husslav. Men jag skiter faktiskt i deras hus. De får sköta det själv. Så att, här är en klassisk hustomte i alla fall. Så ser det ut. Här har vi ju Sixten den andra. Han har vi också träffat innan. Han är alltså lite mer sådär klassisk jultomte. Han är en blandning mellan en hustomte och Santa Claus. Eller vad fan han heter? Jo. Sankta Claus. Den där vanliga tomten som den brukar komma. Och det är liksom, ni ser ju här vad det är för kläder på han. Det är ju, och det är lite Sixten. Så. Står det. Det är ju en skinnig väst av får här. Och det är ju trevligt, håller varmt som fan. Och sen så ulligt, jädrigt tjockt skägg. Och det är vad det är med. Och så en luva där och en lykta så han inte går och ramlar, så som jag gjorde och slår hit väggen. Och här har en liten säck med juleklappar. Det är en sån där riktig sådär. Denna jultomten kan jag säga att de var ungefär på, ja, början av 90-talet, 1900-talet menar jag. 1800-talet, mitten 1800-tal upp till början av 1900-talet och lite längre fram. Var de här. Och det, jag tycker faktiskt att detta här är mer en redig tomte än vad nästa tomte är. Den här klassiska som vi nu har ute. Den röda och vita klädseln. Och tjock och mage. Det har ju förvisso dem också. Men ja, alltså det är liksom en så här. Inte som en modern tomte. Sankt Claus är idag.
Och det, jag har ingenting emot dig, men det är just det att det skulle ändå varit lite mer åt Sixten än andres håll, tycker jag, för min del. Och ja, det är ju... Ja, smaken är som baken, den är delad och luktar skit. Så att det är liksom, det är så. Det får man bara ta. Så att det är tre sorters tomt... Vad fan har du druckit? Får hålla dig nykter, det är snart jul. Tom. Fan, stå där nu och håll balansen. Och sen så har vi ju de här tomtetrollen, kan man säga att det är ju. Det är lite mindre. Det är också lite sådär. De är också lite traditionella. Tomtetrollen. De är... Nu fick jag skägg i flammen här. Men alltså, ni ser ju själv här. De har inga ögon. Det är bara en stor näsa som syns. Och så har de skägg. Alltså det är sådana här. De är lite mer som medhjälpare till hustomten. Till den vanliga tomten och sånt där. De är lite som nissar. Kan man säga. Och det är ju trevligt. Och sen så har vi en sån här. Det är en blandning av nissarna. Och vanlig tomte. Och så hustomte. Den är faktiskt rätt gullig den mig. Faktiskt. Jag vet inte riktigt vad de heter. Men ja. Han är fin i alla fall. Och det är trevligt. Och sen så nu är det ju det. Eller vad fan. Nej, fan, nej. Jag tar det imorgon faktiskt, annars så blir det förbannat långt här. Så imorgon, då ska jag ta och berätta om hur jultomten är firad. Alltså hur han var förr och hur han är nu. Så att, ja, det tar vi imorgon. Ha det nu bra så länge, så hörs vi imorgon. Hej, hej!